Oj, hej bloggen. Jag håller på att göra lite läppförstoring här. Att det svider skitmycket. Alltså jag lägger på mer och mer för jag vill verkligen att de ska bli lite större. Så här har ni det. Vad heter det då? Läppstift för läpparna. Läppstift för läpparna. Okej. Jag tar ända ut i kanterna så att de blir jämna. Ser du inte om de har växt ännu mer? När igång så kan jag ändå... Alltså lite sminktips. Alltså det är många som vill ha. Jag smer dem på lite. Det här i kanterna så att det ska bli lite skugga. Alltså jag har så här på en... vad heter det? Oj, kom utanför. Och när jag håller på här så kan ni kolla på mina ögonfransar. Jag har sånt här vit mascara. Så att... som jag har på. För att de ska bli lite längre. Och det här är som en skugga så att man skiner upp ögonen lite. Och nu har det gått 10 minuter. Så nu ska det vara lite mer sånt här. Alltså det svider jättemycket. Det här är mycket bättre. Kan du prova glasögonen sen? Du vet, så ska det vara en... Jo, men jag gör det sen. Jag ska ta så här moderkort. Modell, va? Au! Alltså det svider. Men kolla vad fina de blir. De blir fin så får man lida på. Ta lite parfym. Alltså båda de här liksom...